kan ingenting. Akta lyktstolparna här nu. Det är inte Fredde som kör. Så det finns inga lyktstolpar. Det är inte jag som kör. Jag ser en lyktstolpe rakt till väster. Okej, och väster. Ja, hade Fredde flygit så hade du kört in i den. Fan, du sprider lögner om mig på internet, Toker. Alla har sett den här videon. Lögner? Det vet jag väl inte. Jag är ju bäst. Nej, det är bra, Toker. Skulle ha kört på repeat 4-5 gånger, va? Ja, precis. Alltså... Men det var ju 20 meter. Jag har lagt upp det på YouTube nu. Jävla... Fy fan. Ja. Men alltså, när vi körde BTR igår. Fy fan, vad kul det var. Så... 3 BTR och stompa kanadensarna ordentligt. Ja. Spela in det, va? Ja. Ja. Jag tror jag ska lägga upp han imorgon. Ja, fy fan. Den vi körde MBT igår och ställde oss på bron. Landing! 60 meters! Ja, då var jag infanterist så jag har ingen aning. 40 meter! Men det var någon jävla helg som sköt ihjäl mig. Fan, stod bredvid och panga. Vi får backa lite. Och så ner. Ner. Och så stänger av noll velocity. Okej, blanda bara i bäcken. Det här kan gå lite hur som helst där. Ett träd fram. Oj. Och backa lite, rota. Kowalski, för fan. Kowalski! Nej, träd! Backa! Nu, ner. Bravo! Jag ska aldrig mer flyga helikopter. Jesus. Släpps. Back till upp på berget här nordväst. Sydväst. Mera jävla sniper och allt fan ni har. Kom och hela med potatis. Jag ramlade av en helikopter. Det var inga fast troops. De mjölk. Fiende... Vad fan är det? Tiger på väg. Fiende låg ju rakt på vägen. Plav. Fiende låg ju kommer på vägen. Skott från... Fiende, du träffade. Potatis! Den proppad. Där låg den proppad. Massa fordon där. Trevligt. Helvete. Ja, det var fort. Бля, я ранен. Jag slänger upp. Kommer mycket fienden här borta. Mycket fienden, bravo. Vi har nog slaktat de flesta här, men det kan vara med fler. Aj, jag fick en granat på mig. Men... Ja, tre då. Fuck, jag gick ner. Skjuta framför mig. Här. Den är glas bra. Springer bra på. Fyll OG här. Dödat rallyn. Ingenting annat. En gubbe bra på. Ser han inte längre. Jag har träffat en gång. En till OG här. Fortsätt pusha västerut. Då har vi räknat tre OG.
Bravo, var du fin? Bravo, det står en till mig här inne i stan. En död, Mackar. Snyggt. Backtro. Spräng de här två lodgerna. Bra markörer. Jag tror det är ljusfatt. En lodge på mig också. Det är alltså tre lodges. Ja. Ska du markera? Fiende på Bravo. Fiende på Bravo. Exakt på mig, tack. Fiende fordon sydöst. Och det står en tiger här. Uppe på berget, Bravo marker i fienden. Du jagar fiendefordon. Akta Bravo marker. Akta Bravo marker. Scout car. Scout car sydöst. Nära. Jag ser inget Bravo. Jag tror framför mig. Ja, spräng. Scout car, ja. En träff. David, kom till mig. Ja. Kommer. Ska inte gå och bort fjol, sir. Flav, börja spränga de här lodgerna medan du fortfarande är ammo. Sitt med tre lodges. Ja, Toke kommer att spränga lite lodges också. Skullcore, det känner på. Spräng om det här, Toke. Det är det billigaste sättet. Jajamän, ska röra mig till. Det ligger en KSB höjden syd. Skjuter in. Vart är EFI-lodge? Det var markerade. Det kommer en lodge sydväst på 40. Bara 100 meter bort. Ja. Jag kan skjuta han upp och ner. Han välte. Dina, är det? Ja. Nu börjar det komma igång. Vill du gärna behöva dig? Ja, men nu lägger han skott i. Åh, vilket fint du. What? I understand, but can you get in here as soon as you can? I'm out. Är jag betalad delen eller? Va? Är jag betalad delen eller? Övertalningsdelen? Är jag den betalad delen? Ting är vitala delen eller? Vad fan betyder det? Jag gör den vitala delen. Fattar du inte? Nej, vad är vitala delen? Nej, men är... Vitala? Ja. I don't know. Okej, du fattar. Oh, okay. Alltså, är jag nu... Måste jag vara där? Alltså nej, jag är inte där. Det faller ju rätt så snabbt ihop. Jag och mitt med till din folk. Men det är rätt så många. Fan, de snackar hård i huvudet på mig på en jävla Discord. Tackar. Ja, bra. Spräng nästa. Vi fotmarschar upp till Badur via dalen. Alltså, jag hör ingenting när Anger håller på att prata på Discord. Då. Bravo, mycket fienden. Lodge nummer två utslag.
kommer min vice. We got a new man in charge. Bye! Hallå, röd. Ja, tatsa. Hallå. Jag kommer in på Das Rally, boys. Fiender uppe på berget vid blåbäret. Klart. De är utslagna. Nej, jag tror ändå. Snyggt. Mer fiender där uppe. Ja, vi fortsätter att röra oss väster om. Så en till på berget. Snyggt. Hej jävel, du är på mig. Fortsätt, försök att röra dig väster om så gott det går. Bra, vad man kan komma en sport nu. Taget. En sport ljud i alla fall. En sport ljud vet jag inte. Ja, bra, precis. MG'n hittar han direkt. Snyggt. Laddar, det är mer rörelse där. Taget. Jag ska ta mig upp på berget. Jag kommer placera rally strax söder om Bahadur. Så ber jag till Gud att vi har hub här uppe. Tänder bra och söderut. Oj! RPG! Markering. Han har varit granatad. Tog det någon nära? Jag fick en granat på mig. Ja, men jag ska försöka få upp det. Dåligt. Bara var det. Har ni haft det problemet att jag kan inte spåna in igen? Ja, ibland så går habbarna sönder, men det brukar släppa efter lite tag. Så att vi spanar rally. Nej, vänta. Mycket folk vid Bravo. Mycket folk Bravo.
spana mig. Vi ska hoppa i helikoptern. De som är döda. Backa lite snabbt nu då. Ja, vi får byta position helt enkelt. De kommer ut genom dörren, var det någon. Jag fick böt någon där rakt väster ut. Fan, kunde någon träffa mig här? Ja, jag vet inte. Det känns lite bugget ibland. Från det här fönstren så högt upp också, så det borde inte gå. Stod en utanför huset. Stod en till här. Jag antar att ni har varit på pushen typ hela gamet eller? Ja, du landade mot sig. Ja. Toker och potatis. Ni har fienden vid Bravo Marker. Sen har ni fienden rakt söderut från min position. Ja. Ja, ja men. Vi hade fiender på oss här också i huset. Ja men precis, de var ju bra på att åka här och döda två stycken springandes ner. Ja men så, jag var ju där. Jag såg han inte ens. Såg du vart han var? Nej, tyvärr. Han var nära bara. Fan, jag har slutbandage. Tyvärr. Jajamän. Vad fan var det? Står de... Jag vet inte. Fan. Jag kan komma med den lodgen som står här. Fy fan. Med commander. Vad fan gör du då? Bra idé. Bra idé. Kom med lodgen. Vi stannar vid baserna. Vi får bo med det. Ja, vi väntar. Vi väntar på jobbet. Hur ser det ut med supplies sedan? Ja, den är väl tom då. Ja, men plocka den. Här jag kan ta med. Ja, plocka dem och så tar vi lite härifrån. Och så tar inga ammo. Vi tar ammon som är den här raven uppe i norr. De har 2000 här. En tab. Ja, men de har ju det från alldeles när du ser. Ja, de kanske måste ta den här. Mm. Nu kommer de väl att skrika bara, jag ska inte få vara med. Då får man be Helen om lite mer. Ja. Hota med admin privileges. Och fucking ban you, kid. Ja, precis. Fi. Shit and dead. Markera. Nej, du var redan markerad alltså. Ja, bra skott. Helvete, vad fan gör han här? Ja, det där är lite weird att han är på Malakabad när hans nästa punkt är mot Sai. Ja, han är inte ens på Malakabad, han kommer ju liksom bara glidandes norrifrån. Jaja. Här kommer en framsäck, hoppa in i lodgen. Så har vi bron. Varför gav du upp för? Är du på plocka upp? Nej, men jag går upp, alltså jag brödde ut alltså. Jaha. Vad ska du inte göra då? Vänster. Vi gör som så att du tar inte bron, du bara kör rakt norr alltså.
Det är bokmarkören där, så placerar vi skiten där. Två helis kommer rakt in, säger nu. Tåget. Det här kommer ju bli farligt att åka ner här. Det har jag redan förstått. Bara bomba rakt igenom kurvan här, ta inte över bron, bara bomba rakt igenom. Jag fientlig lodge upp och ner, nej en transportare. Ja. Ner i vattnet. Ja, ner i vattnet. Nej, ja. Min person. Det här blir grymt då. Nej, nej, nej! Ja, fan, jag trodde vi hade en rally förr. Då hade vi... Det var inte så lätt, ingen kartläsare. Nej, sånt. Ja, försök att ta vänster här då, vi vill inte åka i fordon. Sure, det... Ja, det går lite trögt där. Ja, ja därför vi åker i floden. Infanteri pushar in från vägen vid Rockport 7, right. Mot sig. Låget. Då ska vi se, ska du kunna köra vänster här någonstans? Ska du kunna åka upp? Fortsätt. Ja, om ni skuttar av här och så går ni vid bilen, då ska jag försöka köra upp. Bara åk alltså, åk. Hur går det spanar? Ja, kör. Kom, ta vänster. Ta vänster snyggt. Placera rallen typ här i buskarna. Lämna loggen där. Lämna loggen. En sitter kvar och stänger av motorn. Han rullar ju neråt. Ja, bra ut supplysen i alla fall. Det är ju bra idé. Jättebra spaningsar där uppe. En gräver rasen trycker. Och så försöker vi inte panga den härifrån. Exakt. Placera en rally lite närmare i alla fall. Se vart det blir. Fundera på om vi ska lägga det rakt genom de här fältarna här. Så när ni spanar så kommer ni behöva lägga er ner. Ja, skit i att gräva upp ammoboxen där, får folk göra om de vill ha ammo. Jag behöver det igen. Ja, men då gräver du. Kan jag få range på Bravo? Taget, kommer. Tack. Vad är det där? Det är infanteri. Rollen ner på vägen. Här är något tungt som skjuter upp från bergen. Får bära på Charlie Marker, så här säg. Vi är in på Charlie Marker. Får ut, markera. Markera ut, Jarm, snyggt. De går på vägen. Taget. Antar de rör sig och strånar, eller de gör. Får vi försöka hitta deras hub på en gång här nu och ta ut den. Chilla med att gå in i kapp faktiskt. För märker om vi kappar, då blir det inte kul om vi ska leta hub först.
dit vi går in. Hub, jag har Hub med här. Och vart är här? Markera om du kan. Nej, jag har ingen fireteam, men jag är längst taget. Syd av oss. Din på taget. Är det akut? Ja, det är akut. Ja, good enough. Jag står i deras hub nu. Proxyblock taget. Ta ner skiten. Radion står alldeles bredvid här. Jag börjar gräva radio. Jävlar, det är fi fortfarande. Wow. Snyggt. Här är radio. Помогите! Я ранен! Ni som tvekar nu norrifrån, gör inte det. Duktiga rödare och snabbt. Jag tänkte, vi har två eftersläntare norröver. Ni får gärna komma in hit och hjälpa till, för de kommer att komma tillbaka alldeles strax. Jag spånade bara lite. Har vi skjutit någon fiende någonstans? Ja, vilka är idioterna som står ute och skjuter? Radio på lead out. Sprid ut, ta ett hus. Eller vad fan som kollar. Hur kollar området? Jag är inne. Inne här. Nere. Jag har flera som springer runt. Jag försöker hålla den sydvästra en gång. Syd. In i ett hus här, flyttat. Tar vi? Här blir nere. Ni som har tid. Snyggt. Som sagt, sprid ut oss. Kolla väster om. Och söder om. Vad det ser ut som. Ja, jag ligger ju långt bort söder från er. Jag har inte sett en enda fin. Det är närheten av er en kapsan. Taget. Långt, långt nordöst på berget. Han är död. Taget. Kan också ge oss fyran och byta klass. Han är medic. Skott in. Taget. Här var friendly som kommer i Bravo. Skjut i Bravo. Här. Nästa Bravo. Den Bravo har vi fienden. Är fienden i norra kampan? Rättar vi vägen. Ja. Taget. Ja, så till killen. Ja, bra. En range på Bravo. En fin och delen död. En tiger på min position. Markar den strax. Tiger kommer bra. Vi har fientlig helikopter kommer in söder om oss. Ja, om du kan Brunis, försök att markera ut vad det är infogrejer. Samtidigt som du markar. Det blir grymt. Jag ska tydligen vara en helg som kommer in söder om Bahadur också. Har du någon koll på det? Jag såg en. Han gick ner. Ingen aning vad helgen är. Jag hörde han i tillhället fast. Just. Men då antar jag att han, om han gick ner så antar jag att han släppte av Vim som var med söder om nyckel. Och på den där jävla tigern som kommer in. Eller vad var det för något? Just det, en tiger.
Skytten måste upp på taket för att skjuta. Han är på Bravo nu, nu försvinner han så gärna inte längre. Alltså min jävla höger-vänster grej är helt fucked alltså. Jag skjuter gunnen i teamet. Taget. Ja, oh, grym. Vi rör oss direkt. Fuck det här så. Nej, det är ju inte alls då. Tiger har övat på oss. Du håller det så gott du kan för tio. Tiger på taget. Charlie, kan jag få distans? Ja. Alltså, tigern är obemannad. Han ligger död utanför. Ja, vad är du kapten? Ja, vad säger du Fede? Vill jag en till medic? Åh fan. Då blir det medic så är det. Kommer om 20 sekunder. Där sprängdes det ju på Bravo. Snyggt. Stanna på den om du kan. Vi måste hålla det här tills den andra skålen kommer för att hålla i här. Var det någon som missade ett AT-skott eller? Ja, de misskalkulerade. Sånt som hände. Jag ska fan inte stå och skratta för jag är lika dålig jag. Nej men jag hade en inställd på 300 och sen drog jag upp den till 600 för jag kollade inte. Ja, det blir svårt med RPG-tandem och skjuta då. Ja. Ja. Taget. En TG, två en Lodgy mot Highlands. Ja. Vi skulle i förebyggande syfte nu kunna beställa in lite mer bild till våran hub. Så att när vi klarar här kan vi ta den och åka ända mot Highlands eller Sarai och bygga igen. Yes. Mhm. En tiger har parkerat uppe där. Perfekt. Tiger har parkerat på marker. Den är obemannad. Nej, inte den vid Highlands. Okej. Ge mig en range på Bravo där. Se om jag kan plocka han. Kom. 800 meter, jävlar. Inga problem för det. Ja, vi rör oss efter dem. Man inte har sagt ett jävla skit till mig alltså. Men de är inte, han har inte beordrat någonting. Han behöver ju inte, vi är där vi behövs hela tiden. Ja, men så var det ju förra matchen med när jag, eller förut när jag var visar. Mm. Ingen säger någonting. Nej. Jag hör en helikopter sydväst om in på två. Kommer från det som är nu. Så se om jag kan marka. Nu finns det bild på våran hub om vi behöver det. Ta det där igen Toka, jag lyssnar på lite skål, lite skit. Finns bild på våran hub nu. Ja.
jag båda antar 50-50, så när vi vet det nästa gång så kan vi spana in och så gör vi samma sak som vi gjorde förut och lägger den norr om. Tänk på spacing, gubbar. Okay. Även fast vi kanske känns som att vi springer ingenstans. Tänk på spacing. Scout car på, bra, på Lodge Market, bravo. Ta ut. Rakt mot mig. Helvete. Har du inte din gillisot på? Lodge. Ja, scout car är precis bakom. Den kommer direkt mot dig. Den är jättenära dig. Ja, jag vet. I know. Försök ta något på före. En fin är det på mig. Lodgy på marker. David, du och jag drar oss norröver, okej? Resten trycker in. Kan jag se, det kan marka en fi på en kulle. Det är inte så att vi får utan dock. Nej, jag kan inte skjuta först. Ja, jag var rätt då. Ja, man skjut bara. Ja, men jag ser inte. Ja, jag dog. Och det spelar ju ingen roll. Du kollar med binoculars om man står statiskt. Ja, eller bara kommer in. Det funkar väldigt bra faktiskt. Ja, precis. Ja, vi sätter rallen här. Ja, precis där jag är på väg och ska göra. Cool. Det står en tiger på Moomark. Jag har markat den nu. Ja, ny rally uppe på oss. Jag har en, han var nära. Mhm. Ja, den här gången var det jävligt nära. Jag hoppas jag bara resten av någon annan som måste fatta att de borde lägga ut sina rallyer också. Du kan göra en rekommendation, bara lägg ut rallys. Få lite mer reklam. Ja. De har ju riktigt lockande reklam. De har en placement gun vid tigern bakom den. En rally kan rädda ditt lag. Vad är det, en AMG här? Ja, de har byggt upp en ANG samt att jag tror att det kan vara en hub. De har placerat fast inte byggt upp. Ja, det stämmer. Jag ser pinnen. Det är en fiende bakom tigern. Han kryper fram till här. Hub här, hub på marker. HMG är obemannad, i alla fall de dör om de kliver på den. Taget, jag kommer att markera ut en hub. De är precis upp. Alla på tigern är döda. En i tigern. Ska jag bara, det blir säkert. Ja, på min kropp har jag sett. Han är tonig. Ja, kolla norr över er, Johnny. Vart är tigern? Vi har markerat västerut. Till väst. Tigern står vid HMG-markeringen. Skuddrally. Jag spånar om. 50 skuddrally. De har bra koll på det där. Jag vill ha KSB:n lägger sig på en bra position för att ge oss understöd. Jag är på väg. Kullen här. Varvar. Ja. Jag är brunis in i kapsam just nu. Yes. De springer fortfarande upp mot HMG från Highland. Är det våra mortis som träffar mig? Vad sa du nu? Så du har mortis på mig? Close på dig? Nej, mortis träffar mig. Om det är våra mortis. Nej. Jag flänkar dem lite. Jag följer med från dem. Ja,
intryck in killar, om ni kan. Eller faktiskt, håll lite på utsidan från där GK:s nära attacker att vi kommer se om jag kan säga till dem att den rymmer ner sig. Den vid deras tiger. Det stiger. Tigersvunken. Rensa kompanet, rensa kompanet. Vi tiger döda. Snyggt allihop. Lyssna på vad jag säger. Det var bra tryck.